bakåt. Okay. Ja. Och sen är det viktigt att man bromsar med den handen. Aha. Bromsar du med den, ja, så kommer ju cykeln slå dig upp i rumpan. Ja, ja, ja. Okay. Vi håller på med draghundsport därför att det är den roligaste aktiviteten man kan göra tillsammans med sin bästa kompis. Ja. Hundarna får springa så fort de vill. Och vi får köra fort på cyklarna eller springa. Stort tack för att vi fick komma hit och prova draghundsport. Det har varit jättekul verkligen.